är tillbaka nästan döda. Jag sitter och äter vaniljglass som hjälper. Mjölk. Mm. Det var det, ungefär 3 minuter sedan. Ja, någonting sånt. Om det brinner fortfarande. Nå jävligt. Jag tänkte bara lägga till det så. Ska jag haft en timer så att det är man. Mm. Jag kan sätta upp. Nej, det går ju inte. Va? Det går inte att sätta en timer nu. Nej, det är ju för sent. Men, vad vill ni se oss göra nästa video? Skriv gärna en kommentar nere på, eller hur? Jag kvar. Vad den är krädda. Magnus. Jag tror jag är färdig med den, har vi kört. Magnus Johansson, det här är ditt fel. Eller hur? Jag tror vi ska ta allt, men det var tur att det inte tog mer. För att... Vet du vad vi kan göra? Ska vi ge dem ett bonusmaterial? Vi gör köttfärssås på hela den här nästa gång. På 500 gram. Nico ska mästerkocken Nico. Ja. Han skapar ett billigt stampizza. Och jag vill se Nico göra en egen hemmagjord pizza som uppklippet. Men du vill jag börja. Du börjar hellre på mig. Det är samma som doppade mango. Det smakar som det. Ja. Åh, fy fan vad den luktar. Det luktar fan lite gott. Nej. Vad är det för lukt? Åh, fy satan verkligen. Jag har inte varit god. Och känner du eftersmak? Vad fan är det för eftersmak? Jag känner eftersmaken. Ja, men... Ja, men den där var riktigt äcklig alltså. Alltså... Jag vill bli härdad. Va? Hallå, inbrottssäte. Jag ska hjälpa. Ja, jag fick med allting. Skål! Det är surt då. Ja. Ah.